Dale. Vad gör du? Gå väck härifrån nu. Gå. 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 Agnes, är du klar med din tallrik? Annars får du sälja den på vasken. Nej, det har vi inte. Jesus, jag har redan börjat möta dem. Det är bara att gå förbi henne, Agnes, hon är ingen farlig. Lolly! Lolly! Låt henne vara. Bara gå, Agnes. Så, sätt fart. Sätt fart, Lolly. Lägg dig. Så, duktig flicka. Vad sa du? Det är jättebra, Agnes. Lolly, nej. Det är rätt varmt inne idag.
måste jag gå ner dit till gasen. Oj jävlar, fy fan. Åh, det här är för skita ner mig. Knappen. Oh shit. Oh, fan, är jag någonstans? Är jag någonting här då?
inte en liten bunker heller. Jag vet inte, jag måste ha varit. Det är ju värvet. Så här är en till femma. Jesus. Med elstudsar och mauser är det samma ju där, eller? Man kan ta mig till sidequestet. Den assigned to slot.
Weiß was. Oh, nee, ja, man. Du. Investigate another signal. About the options. Check. Cancel. Vad har jag satt ändå? Nej. Vad är det jag ska göra? En skill point.
Det är inte jättetydligt vad man ska ha. Steam. Eller Origin. Beroende på vad du har. Nu kommer du tänka på det för. Ja, men det är ju på EA. Ja, det är en sims. Om någon hör detta, ni är inte ensamma. Vi är fler som är kvar. Vi har ett gömställe vid gården nära Dyviks udde. Vi har barrikaderat ladan och har tillgång till lite vapen och mat, men inte mycket. Förhoppningsvis är det tillräckligt långt borta för att ingen ska märka oss. Men vi tänker inte stanna. Vi försöker hitta en väg till fastlandet via båt. Kom dit om ni kan. Ju fler, desto starkare. Roland, Anita, Doris, Gösta, Björn och Stina. Jag tror jag ligger på en IA i någonting. Om du måste ladda ner. Om du har det på en sån.
Kan jag simma? Nej, det kan jag inte. Nej, nej. Är du på väg mot Saltholmsbasen? Bra. Kom ihåg att målet är att undersöka den massiva signalstörningen och få igång radiokommunikationen igen. Maskiner som patrullerar runt basen? Ja, jag förstår. De är nog placerade där för att vakta. Det betyder ju att vi är på rätt plats då. Snyggt jobbat. Först och främst måste vi hitta någon sorts kraftfull sändtagare och kolla att den funkar. Vi måste vara helt säkra. Jo, din jävel var hans en stor.
som... Ja, elektromagnetisk störning från signalsändaren. Skulle tro att det är något som placerats på själva radiomasten som orsakar det. Så det var det fienden hade satt dit för att hindra oss från att samordna vårt försvar. Pröva radion nu. Förhoppningsvis så funkar tornet igen.